Hallå, hallå gott folk, fredag igen och idag ska vi göra en specialare. Vi har Friday de Tomaso. Det är faktiskt så att idag ska vi göra en liten specialare som vi aldrig har gjort tidigare. Nämligen att vi ska introducera också en ny bil på museet. De Tomaso Pantera, det är alltså en italiensk sportbilsdesigner eller en sportbilstillverkare. Men varför den får vara med i museet och varför den får vara med i filmen, det är för att det är ju en Ford, Powered by Ford, det ska vi filma sen också ska ni få se. 351 Cleveland V8, amerikansk motor sitter i bilarna, original och det är fränt. Vi ska få se nu alldeles strax här när farsgubben med Leif Ivan kommer åkandes i den här bilen, så ska vi filma den och prata mer om den. Så nu kör vi, gott folk, håll i er, håll i er. Det här är riktigt ballt alltså, det är en snygg jäkla bil. Den är cool, den är fränt, ni hör ljudet kommer åkandes och här kommer bilen farandes. Den är grym. Och vad gör man då när man köper sig en ny fränt? Ja, det där är lekstuga. Man blir som ett barn igen. 10 år gammal liksom. Farsan han tycker det där är roligt och det tycker vi också. Vi kan inte låta bli. V8, Bernice, bränna gummi överhuvudtaget. Han kommer du komma tillbaka med den här, så ska vi gå in lite närmare på den. Så ska ni framförallt få höra nu motorljudet eller avgasljudet i den från den här V8 Clevelanden. Den kommer ju farande så här. Så vi går närmare gott folk, häng med. Här har ni den här breda bakdelen. Stora jäkla däcken. Det sitter alltså 3,45 på. Det här är riktigt fränt. Lyssna på soundet. Vilket ljud! Det är helt sjukt vilket härligt ljud det är. Riktigt fränt. Här är kul farsan. Tjena, tjena. Det är Fiman Karlsson, superentreprenör. Ny leksak. Skitkul! Fan, man blir för hon i pannan, man blir som ett barn, det är jättekul. Vilket monster, den här bilen har jag drömt om sedan 1981. Då bodde jag i Malmberget i Norrland. Och då kom det från Stockholm en sån här till Malmberget och blev kvar där, för han som kom med den dog. För samma bilen stod där och... Bilen stod där och jag gick och dräglade på den varje dag, sommaren 1981. Ja, vad fan är det, 38 år sedan. Det är för jävla häftigt. Och nu efter alltså 38 år har jag hittat en riktig, det var en grupp 5, det här är en grupp 4 paket. Men det är en riktig ETS då, det är Tomaso Pantera som jag hittade i Danmark. Och nu står den här. Det är ju inte en jänkare, men det är jänkejärn i den. Så nu jävlar ska ni få se den när ni kommer till museet och hälsa på World of Classics. Där grejer det. Rock and roll. Perfekt farsan, tack för det. Det här hör ni, en härlig historia på bilen och en speciell betydelse för min kära far. Jag ska slå bilen nu gott folk, så ska ni få höra lite mer. Vi ska prata lite mer om bilen. Så får den vila lite grann, fullblodet, V8. Så här ser det i alla fall ut då gott folk, att ni ser det, vilka snygga, vackra, snygga linjer ändå på den här bilen. Det är en frän bil och det är många som kommer ihåg det Tomaso som en av de absolut coolaste bilarna på 70-talet. Det här är ju då en 73 och det är så att man har en 351 och Cleveland V8 från Ford och det är original på dem. Men just den här bilen har dessutom lite högkompskolvar, det är lite vevd, lite trimmat ute i kamaxlar och grejer. Så den här är special då, så lite mer hästar, man ser att det är runt 350 hästar i den här bilen plus. Och det är lite coolt. Skärmbreddningarna här som sagt är en del av det här paketet han pratade om i kära far. Och ni ser det är rejäla jäkla mackor alltså. Man ser om vi kan filma ner här, ska ni få se framdäcken också. Det är helt jäkla otroligt alltså. Man undrar hur fan får de ens plats i julhuset. Men det får de. Det är helt sjukt men de får det. Häng med ska vi visa också inuti, ska ni få se på de här sportbilarna. De är ju... Man ser lite grann till och med att det är 70-tal. Det är... Den typen av inredning, de här runda sportiga instrumenten ni ser. Även de runda instrumenten framför växelspaken ser ni där. Kan vi gå lite in djupare? Får ni se dem också? Man har koll på allting, alla sina mätvärden så man vet när det är dags. Och ta det lite lugnare eller när det är dags att slå på. Och för det mesta så vill man ju slå på, det är ju det som är egentligen huvudsaken. Här har ni också det här Powered by Ford. Powered by Ford. Det här är alltså, sitter ju då för att visa också att man har de här V8-erna i de här bilarna och det är lite fränt. Så Ford har fått sin del utav det för att det är ju
varumärkeskomposition. Man slår ihop lite grann varumärken i det här. Och så här ser det ut när man öppnar då motorluckan. Det Tommaso-märket har vi här på reservhjulsbaljan. Sen har vi, där inne sitter ju V8. Vi filmar så gott vi kan så ni ser hur det ser ut. Varmt och gött är det här. Oj, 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 vad härligt. Åh, känn. Kan man stå och värma sig, vet du, på en höstdag. Skönt. Man ser inte jättemycket gott folk ifrån det, men det är inte så heller att de här bilarna är jättevanliga. Man ser inte Panterna så där jätteofta ute och farandes i trafiken heller. Utan, men de finns och de är en del utav legenderna så att säga inom det här med sportbilsvärlden. Det Tommaso började ju då 1959 för att ta lite historia på det. Och från början så var det faktiskt ett Formel 1-stall. Man tävlade i F1 och man hade ett Formel 1-stall. Och sen så började man då slå sig mer på att tillverka då bilar. Och Panteran var väl den som är mest känd. De hade några andra modeller, jag tror det fanns någon som hette Longchamp, det Tommaso Longchamp och så vidare. Men Panteran är den vi känner till mest. Och ni ser, det här är också en frän detalj, vi filmade förut avgasrörerna. Men ni ser här, nu när det är avstängt kan man prata lite mer om det också. Det är lite mer hockat så här, det är lite ett signum på de här. De flesta jag har sett det Tommaso genom tiden, även sedan jag var liten grabb. Det är den här hockat så att den går lite uppåt så där. Och det blir lite attityd, det är lite fränt att det blir på det viset. Och om man då har motorn bak, eller mittmotor som det heter, vad har man då fram? Jo, där har man ett eget fack där man har lite grejer. Vi öppnar här igenom. Kan vi se hur det ser ut? Det vi ändå håller på, eller hur? Man ska ju köra hela grejen. Och här har vi då, ja ni ser, bromsörvot. Sen har vi ju, oj, det var storbatteriet. Behövs ett stort batteri så liten bil, ja, det är fantastiskt. Och här har vi en av de största cowlplatesen, eller den största chassibrickorna jag tar med fan, men jag har sett, alltså, det måste jag säga. Den var stor, det är nästan lika stor som bromsservo, det är helt fantastiskt. Och här sitter också en liten rackare, men det där är med någon typbestämmelse eller något godkännande med E2, E11 och så vidare. Coolt, ja, det är riktigt på all den här. Men framförallt så det jag mest tagen av och det jag mest kommer leva på hela helgen nu, det är ju det här burnisen, alltså röken, lukten. Jag önskar att ni kunde bara känna lukten av de här 345-erna när de rev loss och det snurrar runt och det får, man blir helt lycklig. Det är helt galet. Folk säger att man kan bli glad av massa olika grejer. Det här är en av grejerna som gör att mitt hjärta slår lite snabbare. Jag känner bara, vad skönt det är med bilar. Helt otroligt. Hörrni, med det så tar vi oss in nu i helgen och jag hoppas att ni allihopa har det väldigt, väldigt bra där ute. Sköt om er så ses vi snart igen. Hej!